till dagens challenge som heter så mycket som Yellow Challenge. Hon kläckte idén då att vi skulle göra någon form av challenge då som hon hade sett någonstans. Det går ut på att vi ska äta så mycket vi kan, men man ser egentligen vägare för att veta exakt vem som alltså vann, men nu har ju inte vi någon våg så vi får ju så här köra övermått helt enkelt. Och så kan ni bestämma vem som vann där nere i kommentarsfältet då. Och våran yellow är ju inte så där jättefin, för att jag har ju aldrig gjort det här innan. Och den känns typ mer lös än vad den ska vara, så har ni några tips på att göra bra yellow så kan ni ju kommentera där också. Det är bara att hugga in helt enkelt. Straffet kommer vara att man får faceplanta ner i tallriken. Men vi måste ju ha lite tid också, för annars ska vi sitta och äta hur länge som helst. Så ska vi köra 2 minuter kanske? 2 minuter går bra. Här har vi timern, så ni inte tror att vi fuskar då. 3, 2, 1, kör. Åh, splämmigt. Ja, men det går ju fan inte att ta i. Ja, vad god. Kall, hoppan. Ja. Var inte gott längre. Vad är det? Åh, vad mycket. Ja, det var inte jättegott. Inte stora mängder. Och den här har varit i kylen i typ 48 timmar med. Den är inte alls såhär färsk och god bred. Den har varit roligt bra, du vet va? Jag kan lika gärna bara soppa. Det är bara snabbast 2 minuter. Mina fingrar är blåa. Mina med. Ja, man ser ju klart tidigt att du vann. Jag vann. Ja, som ni ser så vann ju du. Jag vann ganska överlägset. Hon leker med sin yellow istället för... Jag säger att du vann för att du har större mun än vad jag har. Mm, inte glupsk då. Ja, det är det fan också. Fast det brukar fan jag vara. Så det går inte heller upp, utan det måste vara för att du har större mun än mig. Ja. Alltså jag är fan inte säker på att det här kommer gå bort alltså. Ja, men jag kan ju inte gå blå i ansiktet till jobbet och till gymmet. Jo. Det kan ju inte. Du får helt enkelt stå att du förlorade nu, gumman. Men jag ska ju jobba. Ja, då får du tvätta av dig ganska snabbt då. Men folk kommer ju tro att jag blivit misshandlad när jag kommer blå i ansiktet. Ja. Det är ju därför jag gör den här filmen så jag kan bevisa att det är någonting fel. Alltså den är skitkall. Ja. 3. 2, 1, in med det i facet! Åh, så mysigt! Gott! Hur känns det om förlorare? Jävligt! Åh, oh. Oh, du är allt för söt du! Åh, oh, du ser ut som en smurf! Ja. Jag känner mig som smurf. Ja, tack för att ni har kollat. Om ni gillade hennes smurfiga beteende så tumma upp klippet.
prenumerera och så ses vi i nästa film. Ha det bra. Hej då.